Och först ikväll om att polisen nu trappar upp jakten på de kriminella som tillverkar och säljer bomber. Efter helgens tre explosioner i Malmö så har det nu sammanlagt genomförts 187 sprängningar i Sverige bara i år. Ja, det är så skrämmande bilder, för att jag ser ju dörren, alltså deras ytterdörr in till min sons lägenhet. Och jag ser ju också då vägen där mitt lilla barnbarn ligger och sover. Familjen med Monas barnbarn väcktes av explosionen klockan 3:15 i lördags morse. Nu ser jag ju poliser och sånt som står utanför, och det är ju så overkligt och surrealistiskt som man... Så många gånger jag har klivit in genom den här grinden och har aldrig någonsin kunnat tänka mig att jag skulle behöva titta på de här bilderna. Jag känner ju bara sorg. Polisen i Region Syd har tillsatt en sprängkommission vars huvudfokus nu är att hitta bombmakarna, eftersom man tror att det är kriminella som tillverkar och säljer bomberna till andra. Utanför en lägenhet i Växjö tidigt i fredags morse inträffade också en explosion som polisen tror var professionellt gjord. Här har vi inte haft denna typen innan. De mesta skadegörelser som har varit eller sprängningar här i Växjötrakten har varit som bangers eller kraftiga fyrverkeripjäser. Våra tekniker som var på plats sa att den här personen som gjort detta vet vad den sysslar med. Hittills i år har det skett 187 sprängningar. Vanligast är det i storstäderna. Mer än en tredjedel av explosionerna har ägt rum i Malmö, följt av Stockholm och Göteborg. Under motsvarande period förra året 123 sprängdåd. Vi är 10 miljoner människor i Sverige med den här nivån på sprängningar. Det tror jag har inte hittat motsvarigheten i ett industrialiserat land någonstans. Motsvarigheten så, det finns inte. Nu har sprängmedel satt sig som ett modus, och det sprider sig som en farsot på nätet också. Och Mona Schultz har skrivit ett öppet brev till regeringen om att hennes barnbarn nu inte längre känner sig trygga i sitt eget hem. Och det är ju det som gör så ont i mig, för jag tänker att alla människor förtjänar att känna trygghet i sitt eget hem. Och speciellt barn, för om inte man är trygg där på natten i sin egen säng, var är man då trygg?